Jag tänkte nu prata om vår engelska lärare, som är en tyrann. Så här blir han när man inte använder närvaro på lektionen då. Du unge, kom hit! Vad är det, Kalle? Du har inte använt närvaro! Men Kalle, du vet väl att jag kom till tid i lektionen? Det såg du ju! Ja, men du måste använda närvaro, för du har inte bevis för det! Jag vill veta att du har kommit upp på lektionen! Men Kalle, du vet ju det. Jag behöver inte skriva på ett jäkla papper att jag har kommit hit. Men hör du, din lilla kukunge, nu skriver du på pappret eller basta! Ursäkta, det var någon som kom in i köket, så vi fortsätter prata istället. Ja, i alla fall, så här reagerar han om man ställer en fråga. Ja, vad är det nu då, lilla snorunge? Jag har en fråga. Alltså, vad kan det vara för något? Varför frågar du massa saker hela tiden? Men vi hjälper den frågan, det är riktigt viktigt. Okej då, ställ frågan då. Vad är preses för det ordet? Men den lilla skitungen borde du kunna för länge sedan. Har du inte lärt någonting i skolan eller? Men jag ställer dig frågan för att jag har behövt hjälpa dig. Ja, men det borde du kunna, förstår du inte det eller? Men om du inte hjälper den frågan så kan jag inte... Ja, tyvärr, nu har jag viktigare saker att göra än att hålla på med dig nu. Det var det värsta. Eller det allra värsta. När han ska prata om man tycker att vi har skött oss i skolan. När lärare pratar med honom om betygen, då förväntar man sig kanske om man har skött sig dåligt, den ska säga så här. Ja, det var inte riktigt bra. Du får väl kanske gå sommarskola eller bara skärpa till nästa år. Men ja, så är det. Engelska lärare, han är allunda. Hörru du, nu vill jag ta ett snack med dig, förstår du? Vad är det jag har gjort nu då? Jo, du förstår. Du har inte skött dig så bra i skolan, eller hur? Hur väl tycker du att det är ett bra betyg? Jag tycker jag är väl ett bra betyg, eller? Alltså, jag menar, jag kanske inte, det kanske inte har gått så bra, men då kan jag i alla fall få till chans. Ja, men det spelar ingen roll hur många chanser du får. Du kommer ändå vara värdelös liten skitunge. Förstår du det? Du kommer aldrig lyckas med någonting i livet. Men du kan väl uppmuntra mig åtminstone? Nej! Uppmuntra dig. Jag gör det till att fjolla, förstår du? Ut ur mitt kontor genast! Och jag vill aldrig mer se dig igen. Och som ni förstår så hatar vi engelska lärare på grund av de här grejerna som man gör. Så vi har till och med tänkt ut sätt man kan mörda honom på. Eller bestraffa honom. Jag tycker vår engelska lärare är så dum mot oss. Hur borde han dödas tycker ni? Jo, jag tycker att han borde avrättas med en giljotin. Med en giljotin. Nej, det går för snabbt. Han borde avrättas vid elektriska stolen med slörrivet batteri. Nej, det är inte tillräckligt. Jag tycker att vi ska mata honom till råttorna. Nej, jag tycker att vi ska steka honom och äta upp honom. Nej, för jag tycker att han ska bli våldtagen. Ursäkta, vad sa du nyss? Ingen särskild man, han, bara att han ska bli våldtagen. Vad är det för filmen? Jag menar, han förtjänar det. Han är så jävla kukhuvud. ja, väldigt roligt, men att han blir dödad kanske känns lite sundare. Jag menar, då kanske inte blir för skars för livet. Ja, som om någon gång skulle våga räkna upp de här anledningarna som är bra för att visa att han är helt dum i huvudet. Och ni kan ju även lägga till, av alla lärare på den här skolan så tycker jag att du borde få sparka ditt jäkla kräk! Perfekt, eller hur? Det var allt för denna gången.